Nyttiga fotbollskonstnärer att applåd. Bra, Daniel! Ja, kom igen, kom igen! Ja, ja. Ja, det är mål! Nej! Hej, alltså! Hej! Hej! Som håller jakten satt den! Hej, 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 hej! Gå framåt! Alla springer framåt! Hej,
Han är lite halvskadad, killen med skärmössa. Kom igen, Lundqvist! Stormagarna vann 4-0 idag, en stor applåd för dem.
Kanada hade väldigt mycket fina chanser, men tyvärr gick inte igenom.